Jaha, goda vänner och välkomna hit till Staffanstorps konsthall. Vi har alltså vår första utställning för hösten och jag vill passa på att hälsa dig, Allan, mycket, mycket välkommen hit. Det är ett nöje, vill jag säga, av det skälet att i vårt konstråd så försöker vi med de utgångspunkter vi har och förmågor som vi möjligen kan mobilisera säga att vi ska försöka att åstadkomma bredd över det som vi betraktar och vill betrakta som konst och kulturyttringar i tillvaron. Och när man då möter och får ta del av Allans produktion, om inte du misstycker att jag använder det uttrycket, för det är trots allt det handlar om det också i din konst, så tycker jag att du är ett strålande exempel på bredd och djup i det som för oss vanliga kan betecknas som konstyttringar. Man tar del av ditt material på hemsidan eller i det som finns skrivet, så ser man allt ifrån författaren, bildkonstnären, grafikern, jag kunde räkna upp mycket annat. Och det är spännande. När jag funderade efter att ha tagit del av en del av bilderna här i mitten på veckan, så tänkte jag att jag skulle passa på i samband med den här inledningen och invigningen av denna första höstutställning 2004 och säga till dig, Allan, att ett retrospektivt inslag över din mångsidighet skulle vara ett spännande inslag i Staffanstorp. Och jag skulle med det vilja inviga den här förstås, men samtidigt faktiskt, och det är första gången jag gör det, hälsa dig mycket hjärtligt välkommen tillbaka. Och det kände jag när jag gick omkring här och skulle gärna vilja att vi fick ta del av din långa 50-åriga verksamhet inom kulturområdet. Välkommen, Allan, till oss. Hoppas du känner att du är det. Alltså jag försöker få alltså en ganska tydlig bild av vad som sker i samhället. Och förstår man då inte allting i bildernas detaljer, så är det viktigaste för mig att man överhuvudtaget, eller åtminstone, försöker förstå bildens frågeställning. Och har man förstått frågeställningen i bilden, då har man en bra ingångspunkt i innehållet som helhet också. Thank you.
dagbok som ni ser en liten serie där borta av. Det är april och juli månad. Annars så finns de ju, hela den produktionen som jag gjorde under 91, en bild om dagen. De finns tillgängliga, dels som original, men också kommer de i en bok som heter just Konungens dagbok. Thank you.